Vi ska som sagt då prata om ett projekt som vi arbetar med i norra Tanzania. Och det här projektet började som ett examensarbete för 2 år sedan som jag och Carolina gjorde tillsammans på arkitekturskolan KTH. När vi tog examen så ville vi då väldigt gärna fortsätta arbeta med det här projektet. Och vi ville arbeta med att förverkliga projektet. Så då tog vi chansen att göra det i vårt eget kontor och bestämde att vi ska lägga 10% av vår tid på biståndsarbete. Och det här projektet är då det projektet som vi jobbar med nu, och vi hoppas att även i framtiden fortsätta lägga 10% av vår tid på biståndsarbete. Nu ska vi berätta om Econef Barncenter. Ja, i lagom tid då till att jag och Carolina skulle göra vårt examensarbete så kom vi i kontakt med den här fantastiska kvinnan Caroline Nicholas. Och Caroline kom i kontakt med flera barn som levde under väldigt svåra förhållanden under sitt arbete med att undervisa i frågor om AIDS och HIV i området där hon bor. Och vissa av de här barnen som hade liksom allra svårast kände att hon kan inte lämna de här barnen åt sitt öde. Så hon bestämde sig för att ta hand om de här barnen och ta hem dem till sitt eget hem. Det här är en bild från barnhemmet så som det såg ut när vi först reste ner till Tanzania och träffade Caroline. Och Caroline berättade då för oss om att hon har länge haft en dröm om att bygga ett riktigt barncenter. Hon har ärvt en bit mark av sin pappa, och på den här biten mark som ligger ungefär 2 mil från där hon bor nu vill hon bygga ett riktigt barncenter. Och hon berättar också om de tankar hon hade kring att bygga upp en mer självständig, självförsörjande verksamhet och integrera barnhem med skola, bostäder, odlingar och djurhållning. Och vi tyckte att det här lät jättespännande och det var någonting som vi verkligen trodde på, så vi tog oss an den här uppgiften. Först då som exjobb och nu så jobbar vi med det som arkitektkontor. Platsen där det här nya centret ska byggas ligger ute på landsbygden, och det finns i princip ingen infrastruktur att förhålla sig till. Så här ser det ut. Det här är tomten där det här nya centret ska byggas. Och här till vänster ser ni vägen som leder till den här platsen, och ett exempel på hur lokaltrafiken kan se ut i det här området där man staplar både på höjden och på bredden för att få plats. För att skapa hållbara byggnader så är det otroligt viktigt att förstå de lokala förutsättningarna och även hur den lokala arkitekturen ser ut. Så vi träffade och intervjuade flera arkitekter och även arkitektstudenter här från universitetet i Dar es Salaam. Där det var väldigt roligt att se att alla arkitektstudenter där jobbar faktiskt i Archicad. Ni kanske ser det på bildskärmen här. Till skillnad då från på KTH där jag var en och Carolina var några av få som jobbade i Archicad. Annars var det mycket 2D och Rhino som gällde. Men vi tyckte att det här var ett mycket bättre sätt att jobba på. I ett land som Tanzania som har både kraftiga regnperioder följd av längre perioder av torka så är vattenförsörjningen en av de viktigaste frågorna att lösa. Och naturen har löst det här på sitt eget fantastiska sätt. Det afrikanska baobabträdet kan i sin stam samla 120 000 liter vatten. Så vi tog inspiration från det här trädet och har utvecklat ett koncept med byggnader som samlar in regnvatten i ferrocementtankar i byggnadernas mitt. Det var jätteviktigt för oss att vi vill skapa hållbara byggnader som står sig länge och som har goda förutsättningar för underhåll. Och då var det då viktigt att utgå från lokala material och byggnadstekniker. Och sen så har vi också försökt jobba med att skapa intressanta rumsligheter på ett enkelt sätt där till exempel då en vägg kan fungera både som en bokhylla och som en sittmöbel och skapa en mångfald av rum utan att det behöver kosta särskilt mycket. Och det här teglet då började vi laborera med det och vad kan man göra med det? Här är ett exempel på till vänster så ser ni en lekvägg där barnen kan klättra runt i en väldigt bred ihålig vägg. Och till höger här så ser ni en klättervägg där liksom tegelstenar är placerade på sätt så att barnen kan klättra på den här väggen.
Ja, hörs jag också? Ja, det. Jag ska berätta lite var vi befinner oss i projektet just nu. Och på tomten så håller man just nu på att borra efter vatten. Och man har nått 110 meters djup. Och man tror att man kommer finna vatten på 130 meter. Så vi håller tummarna nu att snart få ett härligt besked. Och det här är barnen från det befintliga barnhemmet som ni ser på bilden som har planterat små träd. Det är väldigt viktigt. Tanzania ligger precis vid ekvatorn så solen är väldigt stark där och man vill liksom få så många platser som möjligt med mycket skugga. Och man har också planterat en häck runt hela tomten. Och för att liksom bryta ner det här stora projektet som var examensarbetet så har vi nu börjat i en projekteringsgrupp där vi håller på med liksom brutit ner det till ett prototyphus. Och det kom vi fram till när vi var senast nere i Tanzania att vi måste göra ett testhus, ett experiment house som där vi kan implementera alla våra idéer och tekniska lösningar för att se liksom utvärdera vad fungerar och vad fungerar inte. Så tanken är att vi ska åka ner nu i sommar och bygga det första prototyphuset och sen under ett års tid kunna utvärdera det och se alltså just vad som fungerar och vad som inte fungerar, vad vi måste ändra. Och här är ritningar som hur det ser ut nu och många av de idéerna som Frida och jag hade under examensarbetet finns fortfarande kvar med det här stora taket som samlar in vatten och med mindre moduler som blir sovrum och kök och toaletter. Och en stor viktig del har varit just att göra det så ekologiskt som möjligt. Så vi har jobbat med ekologiska toaletter och gråvattensystem och där regnvatteninsamlingen har varit det centrala. Så senast vi var nere i Tanzania var i februari, då fick vi all väderdata från Kilimanjaros flygplats. Kilimanjaros flygplats ligger väldigt nära den nya tomten. Så då, den datan stämmer väldigt bra hur mycket det regnar på platsen. Och då har vi kommit fram till att för vattenkonsumtionen alltså använder man ungefär 50 liter per person och dag. Och då blir det med den rådande nederbörden så krävs det ungefär 15 000 liter tank för två personer för att vara självförsörjande av vatten. Och det är det vi har dimensionerat för det här prototyphuset. Här har vi tagit bilder direkt från Archicad-modellen som den ser ut just nu. Och som Frida sa så är konstruktionen är då tegel och så är trätakstolar och träpelare. Och så har vi de här sisa poles. Det är som en tunnare variant av bambu. Från början under examensarbetet hade vi föreslagit bambu men sen fick vi veta på plats att det finns inte tillräckligt mycket. Så har vi räknat, vi har fått veta allt pris på allt material där nerifrån och då har vi kommit fram till en beräknad budget för det här prototyphuset på 250 000 kronor. Och senast någon var nere så hade de med en fysisk modell just för att Caroline och barnen ska kunna se och förstå det här första huset. Men nu har vi precis skaffat BIMEX så nu är tanken att nästa gång när man åker ner kan man ta med en BIMEX-modell. Så ska vi visa en liten film från när vi var där senast.